Front guiding ruler. Det måste vara den där. Kolla, det var inte fy skam. Välkommen till Wikströms YouTube. I den här videon ska vi testa en kakelskärare. Häng på! Jag har fått paket. Vevor har skickat mig en kakelskärare. Storlek större. Bara paketet här är nästan 150 cm långt. Som de ville att jag skulle testa. Då har jag plockat fram lite kakel. Ja, vi ska testa en vanlig kakelplatta. En lite mindre klinkersplatta. Och sen har vi en granitkeramik. Den här har varit 60 gånger 60 från början. Men som ni ser, den är rätt tjock. Ja, 9 mm. Den ska vi testa. Sen har jag även plockat fram en äkta marmor. Får se hur det går. Här ska man väl kanske egentligen inte skära med en kakelskärare, för att när man knäcker dem så kan det bli märken efter skäraren, så eftersom de är sömntåliga. Men det kan vara kul att testa. Ja, som sagt. Vevor har skickat den här. Och jag vill vara tydlig med det. Jag har inte betalat den själv. Utan, och sen finns det då länk med rabattkod i beskrivningen. Så kan ni gå in och kika där. Om ni tycker den verkar intressant. Ja, och jag har ju inte öppnat den här alls. Så vi kör väl en liten öppning. Han är rätt tung, så att den känns ju ändå gedigen. Här är någon. Jaha, en liten oljekanna. En sån där, jag har ju sån oljepåfyllning på min montolitskärare också. Det är rätt bra när plattorna är lite ojämna, lite grova sådär. Så kan det vara jäkligt nice med liten skjuts med olja. Jaha, kul. Ja. Kan vi kasta den. Kan kasta den. Ingen liten pjäs det här. Och här var det någonting också. Det här tror jag är ett anhåll för om man ska skära på diagonalen. Och så ett linjal. Jaha. En bruksanvisning. Nu vet jag inte om det är så värt att bläddra i. Så vi gör så där, ska vi se.
Känns väldigt stabil, måste jag ju säga. Ja, titta. Sen är det ju en laser här också. Men ska vi se, då kanske man måste ha några batterier i den. Jag får kika på det. Men och här sitter trissan. Sen vet jag att här har vi stöd där. En extra trissa. Det är bra. Ja, då ska vi se. Här är hjul också. Kan man kasta den här bak på bilen då kanske? Vet jag inte. Ja, batteriet till lasern. Perfekt. Ja, nej, men det är väl lika bra att öppna den här då, som man ser. För det var ju många skruvar och grejer med, så... Ja, vi listar ut det här tror jag. Den här ska i alla fall sitta här. Och då lär ju den här skruven ut. Den ska i alla fall sitta här. Jag vet inte hur bra den här ställer sig i vinkel. Kanske provar sådär. Så. Här är det också en skala. Det börjar ju här då. 7. Och så tar den där över där. Jag var tvungen att ta på mig läsglasögon. Men nu har jag i alla fall listat ut lite grann här. Att de här skruvarna som jag satt dit igen. De ska ju inte sitta där. Utan jag vet inte varför de satt imonterade här. Att de här rattarna ska ju där. Det är för att man ska ha lättare att kunna plocka ihop skäran då. Front guiding ruler. Det måste vara den där. Install the triangle guiding ruler. Det måste vara den här. Den ska ju sitta där. Men den behöver man väl inte ha nu om man inte ska. Men vi sätter väl dit den här så vi har allting på plats. Här har man ju bara här om man ska skära diagonalt. The moving roller. The roller will turn only when the nut leaves a gap of 3 millimeters. Ja, då antar jag att hjulen ska sitta i... hjul. Install the oil can. Okej, så då... De här då till exempel, det här var väl någon reserv då bara hit. Men vi sätter i batterierna, för det ska ju vara... Vi måste titta hur lasern beter sig.
Ja. Titta, här gick han på sig. Här så finns det lite skruvar. Måste ha läsglasögonen igen. Så då tar man ju helt enkelt sikte på trissan på. Titta. Mhm. Titta. Roligt. Jag säger att ja, där får man ner trissan och mot anhållet där. Så 100, ja, 120 skulle jag säga. Men då måste vi ju testa. Här är ju anhållet här. Det är väl lite tveksamt. För här måste man låsa fast på båda sidor. Säg att jag ska skära plattan nu, vi säger 25. Jag måste låsa fast den på båda sidorna där då. Så. Ja men då kastar vi på en kakelplatta då. Vill du se mera såna här produkttester? Glöm inte bort att prenumerera. Oj. Jaha. Ja, den ska ju utan problem. Jaha då. Där. Men vi ska vi se. Vi tar en större. Ska hämta en här har vi en granit. Nu har jag ställt in anhållet på 25. Sen ligger plattan och rider lite på. Det är som en kant där. Så att jag är lite så här osäker. Man skulle egentligen behöva haft ställt ner den här på golvet. Så att man fick stöd. Men vi provar så här. Jag tror jag tar i för hårt också. Vi ser vad den här blev då. Ja, den var skal lite. Jaha. Ja, det var fan på pricken 25. Vi ställer ner den på 20. Nu har vi den på 20 där. Så. Nej, där tror jag nog i för lite igen. Vi tar den på 15.
Titta. Ja, granitkeramik. Det var inga problem alls. 15 ska vi se. Ja. Fördelen med den här egentligen, det är om man ska skära snett. Så att man mäter. Man skulle kunna göra så här. Om man måttar därifrån. Vi säger att man ska skära 60-60 plattor. Då skulle man kunna ha den där. Och så där markerar jag 60 centimeter. Så ska jag då skära den här snett. Men säger att den ska vara 15 där och ja, jag kan ta den på, ja just det, då måste jag ju flytta där lite grann, men på ett ungefär 18 där. Det är rätt smart. Vi skär den på 10 där då. Lasersträcket syns ju jättebra där. Ja. Det är ju... Ja, någon millimeter felare strecket. Men... Sen vet jag inte hur mycket man ska ta i här heller. Ja, det går ju bättre och bättre. Men då ska vi testa det här, det klassiska. Nej, tog vi för dåligt. Det här är inte dåligt. Vart är strecket då? Där. Sätter den här i lasern där. Kolla! $15 millimeter. Det var inte fy skam. Kolla vet du. Ja, jag är faktiskt rätt imponerad. Nu när man lär känna den lite grann så att då tycker jag den är riktigt gedigen faktiskt. Ja. Men då... Ja, det här är om man kommer med en liten platta. Men jag är inte riktigt vän än med det här. Jag hade ju önskat att de här stöderna var lite mer uppbyggda. Men förstår jag också att... Ja just det, för den är lite vinklad. Hela plattan här är lite vinklad så. Det är bara för att man ska kunna knäcka. Men det är väl säkert en vanlig grej. Vi gör sådär då, ska vi se. Ja.
Då testar vi marmorn då. Ja, det gick ju bra det med. Ja, nu tog jag lite för hårt. Marmorn är ju ganska skör också. Så. Just det. Då ska vi testa att köra den här på diagonalen. Men jag håller den på frian. Du sätter lasersträcket. Det här brukar ju alltid vara problem på skärare. Att man får... Men fördelen med den här är att man ser ju trissan supertydligt. Så att man kan ju liksom exakt sätta ner den där man vill ha den. Så kan jag kolla här borta. Jag ska flytta den lite grann för den där lasern var... Kanske behövs justeras lite grann. Ja, typ där då. Så håller vi. Det funkar ju. Och nu otroligt stabil måste jag säga. Kul. Och liksom man kan ju inte nyttja hela handtaget här för då blir man för stark. Så att ta i här borta räcker ju gott och väl. Jaha, hur är den att plocka ihop då? Då lossar man på de här. Och så har jag... Så låser man den, låser den. In med dem. Ja, hjulen var väl lite väl överdrivna kanske. Ja. Och totala längden på den då. Oj, här kan vi läsglasögon. 145 säger vi. Bredden 21 ungefär. Ja, men jag är faktiskt lite glatt imponerad. Helt okej måste jag säga. Och är ni nyfikna på en sån här så kolla länken så får ni en liten rabattkod där också. Kul! Om det inte var någon mer då så tackar jag för mig så ses vi nästa vecka. Ha det bra! Hej hej!